Ur regeringsformen, första kapitlet, femte paragrafen. Konungen är rikets statschef. Karl den 16 Gustav, Sveriges kung sedan 1973. Hur ser hans arbetsdag ut tillsammans med drottning Silvia? Hur ser de tillsammans på sitt arbete, på sin unika situation i stort? Möt vår kungliga familj. I den konstitutionella delen av kungens arbete ingår bland annat att han ska leda de så kallade informationskonseljerna. Vid de här konseljerna är regeringen samlad och de olika statsråden informerar kungen om vad som händer i de olika departementen och i riket i stort. Statsministern får ta ordet, varsågod. Jaha, Ers Majestät. Den här kartan över Frankrike är från 1700-talet. Den är handmålad och finns i Bernadotte-biblioteket på Stockholms slott. Det var i Pau i Frankrike som Jean-Baptiste Bernadotte föddes. År 1818 blev han Sveriges första kung av ätten Bernadotte under namnet Karl den 14 Johan. Hans gemål hette Desiré Clary. Sonen Goskar övertog tronen 1844 som kung Oscar den första. Han var gift med Josefina av Leuchtenberg. Karl den 15 blev 1859 näste Bernadotte på Sveriges tron. Då hette drottningen Lovisa. 1872 blev Karl den 15:s bror Oscar kung under namnet Oscar den andre. Drottningens namn var Sofia. Gustav den femte var kung 1907 till 1950. Victoria var hans syster och Sveriges drottning. Gustav den sjätte Adolf, min farfar, tillträdde tronen 1950. Han var gift först med Margareta av Storbritannien och sedan med Louise Mountbatten. När jag själv tillträdde 1973 tog han namnet Karl den 16 Gustav. 1976 blev Silvia Renate Sommerlath min hustru och Sveriges drottning. Som främste representant för den svenska försvarsmakten innehar kungen de olika försvarsgrenarnas högsta grader. Han är dessutom hederschef för vissa militära enheter. Ofta besöker han olika förband. Att kontinuerligt hålla sig informerad anser han vara en självklarhet, liksom att den personliga kontakten med manskap och befäl är viktig. Som general i flygvapnet lyfter han här för ett studiebesök på en avlägsen flygbas. Under utflygningen från Stockholm passerar kungen två kungliga slott. Stockholms slott, en gång byggt som ett lås in till Mälaren, säte för statschefens administration och representation. Det är här på Stockholms slott som kungen och drottningen har sin egentliga arbetsplats. Det är här som till exempel utländska sändebud tas emot i högtidliga audienser enligt gammal tradition. Här träffar kungen främmande stats- och regeringschefer och här detaljplaneras kungens och drottningens mycket täta arbetsprogram. Ja, det är verkligen en från luften. På väg till den aktuella flygbasen passerar kungen också över Drottningholms slott, beläget på Lovön i Mälaren, inte långt från Stockholms city. Från vintern 81, den kungliga familjens privatbostad. Kungen landar på flygbasen för att möta manskap och befäl, för att informera sig, för att på nära håll kunna följa till exempel den tekniska utvecklingen, en av många resor han gör i tjänsten. Ända sedan 1622 har det varit en obruten tradition att främmande sändebud gör audienser hos den svenska statschefen. Upp till slottet färdas ambassadören i en sjuglasvagn. På slottet får han i enskildhet träffa kungen. Sverige har ju varit kungarike i mer än 1000 år. Och det är ett av världens äldsta. Jag själv, jag vet inte riktigt, men jag tror att det är någonting på att jag är en 61:e i ordningen av konungar i Sverige.
om man nu räknar från Olof Sjökonung som var den första kristne kungen i Sverige och som levde i slutet av vikingatiden. Vid de högtidliga audienserna paraderar drabanter ur Svea livgarde. Drabanterna ur Svea garde var den specialstyrka som det moderna Sveriges grundare Gustav Vasa år 1525 lät samla omkring sig för att skydda sig och den kungliga familjen. En del kallar de här audienserna för ett spektakel. Andra menar att det ger liv åt en del av Sveriges historia. Kungen själv säger så här. Meningen med audienserna har alltid varit att bereda olika länders ambassadörer tillfälle att i enskildhet få träffa den svenska kungen. Presentera sig och det landet som han företräder. Och enligt gammal hävd överlämnar då ambassadören vid det här tillfället sina kreditivbrev till kungen. Kreditivbreven är, kan man säga, en fullmakt för diplomatiska sändebud från främmande makter. Vi för ett informellt samtal och lär känna varandra personligen. Något som jag själv upplever som ytterst värdefullt inför vårt fortsatta samarbete. Att gemensamt underlätta kontakterna mellan våra länder. Då det gäller att sprida förståelse för våra ofta olika kulturer eller kanske bredda vägen för handelsavtal och så vidare. Om någon skulle fråga mig hur det är att vara drottning, så skulle jag gärna vilja svara på att jag har gift mig med en man som jag älskar och att hjälpa kungen i hans arbete, det ger mig stora möjligheter för mig och min personliga utveckling. Det viktigaste för mig till exempel är också att inte tappa kontakt med, som alla ser, vanliga människor. Vi vill inte tappa kontakt med det vanliga livet heller. Vi är alltså inte isolerade på slottet. Vi har våra vänner som har samma problem som vi i vår familj, med våra barn och med vår arbete också. Ja, för mig personligen, jag lär mig så mycket. Alltså för mig gäller det också att få se och lära om Sverige. Och jag måste säga, så småningom känner jag mig verkligen hemma. Det förtroende och den vänlighet som det svenska folket visar oss är ett stort stöd för både drottningen och mig i vårt arbete. Och det är faktiskt helt fantastiskt hur människor ställer upp när vi till exempel är på Eriksgatorna. Som alltid i sådana här sammanhang så skulle vi vilja ha mycket mer tid till att prata med kanske var och en av de som stått där i flera timmar och väntat. Nu hinner vi oftast bara hälsa mycket kort och sen måste vi vidare. Och börjar vi prata med någon så är det ju oftast så att med samma så samlar det sig runt omkring oss en mängd fotografer och andra människor. Och då försvinner ju genast allt det här otvungna som är så viktigt i kontakter mellan människor. Som till exempel när jag senast fyllde år. Den dagen drog det årets, tror jag, absolut värsta åskväder fram över Stockholm. Men ändå var det hundratals människor på Borggården som hade väntat i timmar. Tänk om man då kanske skulle passa på att bjuda in alla de som stod där och väntade och bjuda på kaffe eller något värmande. Då skulle det vara väldigt skojigt. Men det är svårt att göra på grund av säkerhetsskäl och andra skäl som ligger i vägen tyvärr. En vanlig arbetsdag för kungaparet. Vi ska följa en sån, kungen berättar.
en normal arbetsdag, den består väl i många olika delar. Det är väl som vi brukar göra att försöka titta lite grann på vad som händer under dagen. Det vanliga liksom programmet över dagen, vad som ska ske, vilka vi ska besöka och vad man ska hinna med. Och vad man ska, ja, till och med sådana enkla saker, vad man ska ha för kläder, för det oftast blir det att man i olika möten, man kanske i alla fall ska, ja, eller man ska gå på en lunch, eller man går senare på kvällen på någon akademisk historia, då är det oftast frack på kvällen och sådär, och så vidare. Så gäller det att man hinner med då att byta mellan de här olika programpunkterna. Och men en sak som kanske inte har dagligen, men i varje fall någon gång i veckan, en gång i veckan, det är, vi har ett litet planeringssammanträde som vi kallar det för, där vi träffas de olika befattningshavare inom hovet och diskuterar veckovis program, vad som händer och även vad som händer under lång sikt. Man tar in inbjudningar, man tar emot inbjudningar som kommer och diskuterar dem och planerar för kommande året och statsbesök och allt det. I den här arbetsdagen ingick inte ett statsbesök, men ett officiellt besök av en utländsk regeringsdelegation. Kinas utrikesminister med uppvaktning togs emot av kung Carl Gustaf på Stockholms slott. Ett officiellt besök resulterar ofta i ett svarsbesök. Och det var just vid det här tillfället, vid den här enskilda överläggningen, som den kinesiska utrikesministern framförde en inbjudan till det svenska kungaparet att avlägga ett statsbesök i Kina. I kungens och drottningens arbetsuppgifter den här dagen ingick också att dela ut medaljer, bland annat till en skådespelerska. Skådespelerskan Jaris Tedman. Många trevliga stunder. På slutet av den här dagen så hade för mig en mycket rolig uppgift. Det var nämligen att döpa det nya långresefartyget och tillika minläggaren Karlskrona. Och det är ju klart, det är väldigt roligt. Men samtidigt är det lite tragiskt, för det är väl förmodligen det sista stora fartyg som vi kommer att sjösätta i svenska marinen. Så det är klart det är tråkigt. Men det är roligt att det i huvud taget går att göra sådana här saker. Det ser ut att bli ett väldigt fint fartyg som kan representera Sverige i utländska hamnar. Det kommer ju gå runt jorden till olika platser och visa upp sig och med svenska då, sjömän och kadetter. Och till och med har det ju också talats om och varit på försök svenska industrivaror och lite sådant med lite information om Sverige. Så det ska bli roligt att se. Monarki eller republik. Då man utformade den nya grundlagen rådde det enighet om att monarkin skulle behållas. Och förändringar i statschefens ställning kan bara ske genom grundlagsändring, det vill säga genom två riksdagsbeslut med mellanliggande riksdagsval. Vid utländska statschefers besök i Sverige är kungen värd. Här är det Mexikos president Portillo som tas emot i Stockholm. De här besöken och det statsbesök som kungaparet avlägger i främmande länder anses ha stor betydelse bland annat för den svenska exportindustrin. Den svenska kungens arbetsuppgifter är idag rent representativa och regleras av 1974 års regerings- och riksdagsordning. Av denna framgår bland annat att han som rikets statschef ska leda regelbundna informationskonseljer med regeringens ledamöter. Han ska öppna riksmötet i oktober,
Han ska vara ordförande vid utrikesnämndens sammanträden och han ska som rikets främsta representant akkreditera utländska ambassadörer. Men det är omvittnat av många att kungen och också drottningen inte bara genomför det som åläggs dem. Båda tar ofta egna initiativ, bland annat vid uppläggningen av programmen kring statsbesöken. Statsbesök består ju av många olika delar. Vi har ju då sett den mer industriella sidan, så att säga, när vi har möjlighet att visa vad vi kan. Sen är den mer formella sidan som då består av en middag, en officiell middag som jag ger då på Kungliga slottet. Mm. Och det hör till kutymen att gästen så att säga, han ska ge en svarsmiddag sen nästa dag. Mm. Och det är klart. Men det är också så att de ska träffa människor som svensk industri och kultur. Och då brukar det vara att vi försöker att bjuda in dem, för det första de som var med under dagen, men samtidigt att man försöker bjuda in de representanter från olika ställen i landet och då från olika industrier, från olika grenar, vetenskap, institutioner, universitet och så man har möjlighet att få tag i dem som man är intresserad av, och det tycker jag. Ja, och sen beror det också på hur mycket tid man har då också på intresse, att man har tillfälle att tala då, de har tillfälle att samtala då. Mm. Det tycker jag är en viktig del för sig det i gallamiddag. Ja, och det tycker jag. Nu blir det ju oftast tyvärr att som värd så sitter man ju alltid tillsammans med gästerna, och det blir ju att vi sitter då i tre dagar i sträck med varandra. Och det är klart att egentligen så vore det ju kanske roligare om värd eller gästen fick träffa några fler än bara samma person egentligen, för det skulle ge mig, men det kan man ändå göra efteråt ändå. Ja. Den kungliga familjens allra privataste är Soliden på Öland. Soliden ligger ju bara 600 meter från Kalmarsund, så det är klart att man har ju tillbringat sina dagar nere vid stranden och man har lekt, och jag kom tidigt i kontakt med båtlivet och fick en snurra här nere som jag tutade runt med. Men klart det har gjort att man har lärt sig lite grann och alltid tyckt att det var roligt att åka båt, och det är något som jag definitivt, så fort jag har en chans så tar jag båten och sticker ut någonstans, eller hur? Jag tror att det är inte så kanske så van vid sjön egentligen, inte direkt uppvuxit vid. Nej, jag just det inte. Men jag måste ju förstå det nu. Det är underbart. Sen tror jag också att alla svenskarna, varje svensk är en viking. Ja, det är möjligt. Någonstans bak finns det lite viking hos allihopa kanske. Ja, det tror jag säkert. Men jag börjar också att tycka mycket om det. Speciellt nu när vi var tillsammans med barn på båt. Ja, det är ju härligt. Man kommer ju iväg och det finns ju ändå än så länge möjligheter till avskildhet. Man kan ju hitta egna små vikar, bara man tar sig tid till så kan man vara i fred och man kan. Just det, det är som är skillnad. Ne? I och för sig, för det är havet, alltså frihet. Och jag sa det innan som en gräns. Nu förstår jag att det är just tvärtom. Mm. Soliden byggdes ju i början av detta sekel. Det blev väl klart någon gång 1906 tror jag. Mm. Och det var väl snarare så att drottning Victoria, eller så att hon hade väldigt en svag hälsa, och därför så hittade hon det här stället och hon byggde det här till sig. Hon var ju just väldigt road av Italien, och vad jag har hört så har hon ritat mycket av Soliden själv tillsammans självfallet med en arkitekt som har kunnat göra ritningarna och förverkliga alltihopa, men
det är nog mycket av hennes idé som ligger bakom Solens struktur. Och jag tycker det är fantastiskt intressant. Jag tycker inte speciellt vackert, men jag tycker det är väldigt roligt. Solidens trädgård, den är ju någonting alldeles speciell. Eftersom drottning Victoria som skapade själva Soliden som sådant, hon gjorde ju även trädgården. Det är många turister här, det är ju någonting närmare, ja som ska säga snitt, 1500 knappt personer om dagen. Och det är klart att då vill man ju ha en snygg trädgård och det måste ju se ordentligt ut. Det får inte se skräpigt och så. Och det kräver ju ett stort arbete och det tycker jag de som håller trädgården i Trim gör ett verkligen fint jobb, måste jag säga. Tidigare då var besökstiden på Soliden klockan 11 redan. Nu har vi ändrat det till klockan 12. Just därför att barn skulle kunna röra sig fritt längre tid här på Soliden. Så de kommer och äter och, ja, och sover middag. Och sen har turisterna lämnat då. Och då har de ett helt naturligt möjlighet att springa omkring i parken och röra sig här i trädgården. Våra barn är i en speciell situation. Det har blivit kanske mer accentuerat med åren som har kommit. För jag tycker ändå inte riktigt, när jag var i deras ålder, hade riktigt samma utsatta position som de har i dagens läge. Då vill vi ju gärna försöka måna om deras uppväxtår och ha möjligheter att leka som andra barn. Och det är klart det är svårt, men jag tycker trots allt att det ska väl ändå finnas vissa utvägar. Ja, bara när det offentliga delen, det, jag tror det är det enda problem som det är klart, men kan bli ett problem för barnen. Man är så helt beroende på av hjälpen av fotograferna till exempel, att de verkligen hjälper till att göra det så naturligt för barn som möjligt. Till exempel om de känner dem så är det lättare för barnen att vara appetisen normalt utan att bli blyg till exempel. Det var också det, när vi diskuterade när vi skulle ta bilderna och vi tog det och Carl Philip nu innan sommaren. Det var också för samma skäl att du tog bilderna då. Just det, därför att ja, att få roliga bilder också, så när de är naturliga. Det blir naturligtvis när de känner personer. Ja! Och så vinkar. Här på Soliden finns det möjlighet till alla möjliga olika aktiviteter. Och det är klart, jag har ju en del olika hobbies som jag brukar utveckla här nere och brukar hålla på med. Det är typ en fisk, vad heter det? Ja just det, jag tänker bara på ditt rökhus. Ja just det, jag tänker, kommer det. Ja, mitt fina, när man fiskar och så vidare. Och sen så har mitt fina rökhus där nere som jag röker. Inte särskilt elegant, men effektivt. Det är oerhört effektivt och jag röker alla sorts fiskar. Ja, hur många timmar är det här? Det är väl en 2 timmar. Vi tar en timme till, va? Ja, men om hur mycket tar ni? Vi provar 3,5 timmar ungefär. Det var väl tillgår. Hela min uppväxttid och barndom har varit här på Soliden. Mm. Så man kan ju verkligen alla buskar, alla träna som har varit uppe och klättrat och farit i. Så det är ju rätt roligt nu. Nu är vi ju våra barn lite för små än så länge, men jag börjar märka att man kan nog visa dem kring lite grann så småningom här. Ja, det är roligt att se att vi tog och hittar på kanske samma saker som vi har hittat. Ja. Det var en dröm.
Det är min svensk sommar. Hur var det? Blåbär och röda hörn? Ja, ungefär. Titta, vi tar idag så många blommor här. Vet du vad de heter? Det var blåklipp. Mm. Jag ser ju på det blåklipp. Ja, någonstans finns det blåklipp. Här, där finns blåklipp. Det är kul, Victoria. Det är kul. Solen är ju verkligen underbart när man kan sitta så här en julig kväll och prata. Efter allt det är program som man har under vintern. Därför har man, tycker jag, en liten gärna form av en, ja, kallar jag för respirator på sommaren i alla fall, när man kommer hit ner och man kan vara ute i fria luften och verkligen uppleva naturen här. Men jag tycker inte så. Ja, jag måste ju verkligen längta efter och se mycket fram emot. Att det behövs faktiskt. Mm. Som alla människor behöver avkoppling och tid för sig själv och familj. Mm.